Her hin Rosoteater. Nu sitter jeg i Norradale. Jeg har vært med en tur fra Siradale til Norradals, og så har jeg sett mer enn løtto. Det er ikke ganske lengt i middelen. At jeg filmer med sjålvann, jeg har en vær og jeg var ganske fukt. Jeg var lite til å trøttast, men jeg har så ofta fortelle det. Det er at det er det som jeg har om Holsen. Det er solblom og band. Det er nekka som det her skal vise at man har et skjønnelig brek. Og det er jo folk ved ADHD og autisme, og det er jo tarmsjuker og gikt og annet. Og det som meningen vet du er at man skal, hvis man hever en såret, eller omkring skjære man hever en såret, at det så kan tekas at det er litt utgiver det vanlige, hvis nu, hva skal man si, at det er onker som rønner å slippe fram vi i køyen i Vesson, så er det nok det at de har en tarmsjuk og et lokt annet som gjør at de må av visse beina veien. Ser man så at de har såret, så kan man være vite at det er okkert, eller det er folk som har tro på at vi har stand i kø, og å være sammen vi folk, at jag lättar folk vid en sån bante hvis det är till att det har varit om Holsen och så gjort till att det inte tror jag var så väl vi akkurat ta stövarna så jag lättar det släppa fram vi. Jag finns mer så att det är inte tror att jag har så öliga stora troplägar. Jag vet att det ska täckas det lite mån men det är särskilt att vi tar med stövon ta är flickoplåsen. Ikke i Vavon, men i København. Her har vi da tropult vi du lenker køyen her, og skulle i kjøkken security. Så jeg ble her var det i lomman, eller her var det jeg synte fjalt. Jeg tog ikke ikke og skulle røyne få meg fire. Jeg nei var fire mån på skjort, og det skal man så sannelig heller ikke. Men så lyst ikke det lykke på lomman, og så suttje til at jeg leggja mest til det, og det gjør en trygglega til meg. At jeg ansvar ikke bedre etter. Det kan særlig være til at jeg først ofte vi en rikve av utkjør, foto-utkjør, video-utkjør. Og med damer ikke tar folk råd til min ting, legger det jo i system, og anser vel etter at alt er vi, og tar folk blir råd ut i neste vitta, og det har vi ikke gått vi. Det er ikke så hallig at det er fram, så suttjer det er security, at det er okkert, så pleier jeg få det bedre. Det er det som hattar kan brukas til. Det er ikke alt som vet det. Kanskje få en forhånd, ikke være nek vondt, men Atlantsflå hever en kipan, at startfolk skal ta vid om et her, og teka så ætlig til folk som har vært så hårdt, og jeg har sett omkring haft. Jag vet det. Ska vi se när kan vara. Allmäntliga gott vever. Äntligen kom var. Så jag senast det tog sig in och här så har vi jag finns ju flera sponsorer till Hinrosota till pengar ska samlas in. Och det är flera som har lätt att stå och läsa nu men det som är nog så stottligt det är att det är för att hålla fyrläsare. Jag kom nu till stöv och att det är inte konan över nek och haft tala till pensionister kom samman av olika omslä och nu tar det inte att lämna sig det kanske inte kan mannen vi att han är spännande han är näka att fortälja om att han är vill på Kilimanjaro och han atlasar upp på Aconcagua och nu är han så eisne aktueller vi uteløyve i sjønvarpen, så nu är det blir vi inte över tjockon anno mer. Nu är det mer det spiller etter. Og er klaks for vi går ta seg for pensjonisten. Og i kyrkjattlaren og det kom vel på seg ord at de låt og penkar til Hinrosota og så at jeg det fellan og turen og jeg har nu vært helt fyrlester i skolan av Gillianes, det var størst
spännande upplevelse. Jag kom åter här som jag har inte i skolan. Och det var inte löjäsent att benparten av läraren var alltid syssna böden. Det var en syster dötter och det var allt familja och känningar. Och när jag var böden hon kände jag att böden kände sånt som jag inte flottsju i. Parallell flottsju. Så det gånger fått vi insamlingen nu vid Ödlundtøy. Och kontin gånger är allmäntliga väl vi och vänjingene. Här får jag eisne stål. Bäge till imest att dräcka från MPM och från Berg heter Burn. Här får jag eisne stål och får jag stål från Bergmotor som har lantmännen bil att köra vid. Jag ska alldeles forskjelliga stöj när jag vänja och tåsar vi tunnelfälla om det eisne vill jag läsa stål och magn ja till brännjävne så på tamatan så kunde folk eisen stola vid då. Det har vi allmäntliga dorscha med vi ska köra runt alla ställen så jag ska vänja i Fjöllån. Så vi kunde någon bil helt. Inte tog jag skulle nog klara det. Så vi på Aconcagua och Atlimer och han säger så må jag bara betala dator till banken och till Sötni. Men på Mount Everest, det släpper jag inte. Det säger konan. Inte tävlingar om på Mount Everest. Så det här är inte pengar eller nek. Det är lugga mycket. Men det är underfjöld. Nu får vi det så tja. Tack för att du tog då. Men därför så färdig att fortälja om också.